stor klubb på poäng. Vi har nummer 59 Joakim Olsson Asar och vi har nummer 19 Olsson. Då blir det 55 Emil Härlig. På bråken och sticker lite snabbt och växlar ledning. Tar sig upp ledningen där. Joakim Olsson. Ledningen är startar 98. Björnsson kommer lite hjälp och väntar upp där bakom. Roland Olsson på tredje plats just nu då. Björnsson som blåser just extra. Så ledningen snabbt. Så har vi en flagga på. En varningsflagga till någon. Ser den här som står där. Varningsflagg till start nummer 19. Roland Olsson. Han prövar på sig. Så har vi första. Han leder ganska kraftigt där nu. Joakim Olsson. Tar ut kurvan och läser basen på backen. Nummer 86. Får in en snabb tredje. Som är motsaknar Roland Olsson från Sågeleda. Fjärde plats. Där så får vi inte stoppa så sticker han förbi Roland Olsson. Där lägger den bilen av. Det har varit tidigt. Och det är ju snabbt. En varv kvar. Jag har räknat fel. Jag har hänt ett antal gånger. Bort att Roland Olsson. Var det går. Jag sa att Joakim Olsson i ledningen för Björnsson. Olsson var på tredje plats. Christian Nilsson ligger på fjärde. Där har vi målgång. Joakim Olsson först mål på andra plats. Så har vi nummer 98 och Björnsson. Och så passar Roland Olsson på att göra en liten rumpkörning där borta. Han tyckte att han hade tid för det. Så han lägger lite svarta streck. Där är han målare på tredje platsen och på fjärde platsen har vi nummer 40.